det där gick bra. Det var ju ganska spännande och kul när vi till att börja med följde grävlingen. Och sen så, den sprang ju iväg så den kanske hörde bävern på något sätt där. Jag har varit lite fundersam över hur bävrarna kommer hantera. Vi har rensat ganska mycket i ån för att få ett bättre vattenflöde. Och det har varit ganska dött senaste tiden. Men idag var en så här härlig vårkväll. Så kände jag att nu måste vi ner och kolla läget. Mycket riktigt. Återstår bara ett problem och det är att det är ganska långt till närmsta bro att komma över på andra sidan. Men vi jobbar på. Vi går dit och hämtar. Ibland blir det ganska tydligt varför en fördel att skjuta bävrarna när de är uppe på land. Jag trodde nog ändå att det var kanske något, att det fanns lite mer fast mark under fötterna där. Men den flöt iväg och ån är bred, men det löste sig till slut. Jättekul. Ingen jättestor bäver. Men nej, skoj. Otroligt fint skinn här på den här. Så, nu återstår bara jobbet och ta hem den också. Ännu en helt fantastisk vårkväll och det är bäverjakt som står på schemat. Förutsättningarna är faktiskt väldigt bra. Vinden ligger helt rätt. Och det var några dagar sedan vi sköt den förra bävern, så att nu har vi fått lite lugn och ro i några dagar, så att ingen störning. Så får vi se om det kan påverka att vi kanske kan få komma åt någon ytterligare.
fantastisk kväll. Det var nu i sista skjutljuset som jag såg bävern komma upp ur vattenbrynet och så låg den eller avvaktade ett tag innan den bestämde sig för att den var beredd att gå upp på land där. Och det gick bra. Jag tror att den ligger precis i kanten där, så att samma sak som förra gången. Det blir en lång promenad runt till bron och sen ska vi över på andra sidan och plocka upp den. Jättekul, härligt. Det här är helt fantastisk upplevelse. Och tycker jag en lite så här bortglömd jakt. Man är rätt, man kan vara lite jakttrött så där i slutet av en jaktåret. Men sen så kommer man in här i våren och de här härliga vårkvällarna, klara och kalla. Då blir man lite sugen på att jaga bäver. Och jättekul att det gick bra ikväll. Nu går vi bort och försöker plocka upp den. Mm.